Jag minns att mamma sa, glöm bort vart du kom ifrån. Du får gå vilse nu, behöver inte fastna i någon. Spela någon match utan sarg? Ja, och det var ganska stor skillnad. Då blev det mer avbrott, det blev min osäkerhet som barn och det blev väldigt taktigt spelet. Så det var en stor skillnad sen när vi kom över på nätet för den matchen. Då var det stort. Avslutningsvis, vad var roligast med dagen? Hela evenemanget. Hela evenemanget, det var fantastiskt kul och ja, men roligt för både föräldrar och barn och spelare. Ja, framförallt just nu mixa gruppen också med både killar. Det var ja. Hur har det funkat? Perfekt, har ni med alla lagna mött, har de också haft mixade eller? Ja. De flesta, jo jag tror det. De sista flesta. Sista laget har enbart sig i varor, annars var det mixat. Ja. Ja. Tack så mycket. Tack. Hur tycker du att det ser ut? Tremanna fotboll. Ja, det är otroligt roligt att se att det är så många lag med och att det är så som glädje. Det är fantastiskt. Har du sett något skillnad på att spela med eller utan sarg? Ja, det blir ju lite mer avblåsningar när de inte har sarg. De är inte riktigt, att hålla bollen inom linjen är lite svårt för dem när de är så pass små. Men, nej, men det ser jätteroligt ut med sarg när bollen lever och de kan spela på lite mer. Så det ser bättre ut med sarg? Ja, det tycker jag. Vad är det roligaste med dagen? Nej, men det är ju att se engagemanget här, att det är så pass många lag med och det är som glädje i alla barns ögon när de får ut och spela där, så det är otroligt kul. Tack så mycket. Hur tycker du, Kalle, att det ser ut med tremannafotboll? Ja, fantastiskt roligt. Framförallt. Det ser ut att vara så genuint kul att spela fotboll 3-3. Det är det som är fundament i vår idrott helt enkelt. Har du sett matcher på båda planerna med sarg och utan sarg? Ja, både. Ser du någon skillnad? Både med och utan. Ja, jag har inte räknat
bolltouch, men jag kan tänka mig att man får än så länge fler bolltouch med liksom sarg. Men å andra sidan finns det vinster att inte ha sarg för att försöka hålla bollen kvar på plan. Men det kanske man kan ta i ett senare skäl. Vad har varit det roligaste sättet idag? Nej, det är återigen all glädje, entusiasm. Leva i nuet och bara älska fotboll. Det är det jag ser en sån här dag. Sen fotbollstekniskt och sådär tror jag vi får spara till en annan dag. Det kommer sen. Jajamän. Tack så mycket.